Hej, här har vi min hylla av inspiration. Massor med olika säljböcker, ledarskapsböcker, personlig utveckling med mera. Och jag tror, ja, en roman har jag nog här. Sen är det bara utveckling. Och det är någonting som jag brinner för. Och en bok som jag skulle vilja ge tips om är den här. Stefan Cebös. Konsten att skapa världens bästa företag. 7 faktorer för att lyckas. Har vi Stefan. Och Stefan lyfter flera viktiga saker i den här boken. Bland annat pratar han om ledaransvar. Medarbetaransvar som jag tycker är otroligt viktigt. Det är lätt att glömma det. Att du som medarbetare behöver ju också ta ditt ansvar. Och inte bara lägga över allting på ledaren. Och sen också pratar han om säljande kultur. Att alla är inte säljare, men alla säljer. Och imorgon så kommer ju då Stefan Cebö till Framgångsnätverket och föreläser. Imorgon då på Hotell Reisen den 3 oktober på Skeppsbron 12. Och det finns en del platser kvar fortfarande, så det finns möjlighet för dig att komma och se om du skyndar dig på. Klicka på länken nedanför och ta del av kunskaperna som Stefan delar med sig. Endast 200 kronor. För både frukost och träff. Och det är ju så här att han lovar och garanterar en ökning på 15-20% om du tar till det av det han lär ut imorgon. Och bara det är ju värt att boka upp och komma och lyssna på. Så jag hoppas vi syns imorgon. Ha det bra! Hej!